Det här är en annorlunda naturfilm. Havet är ju mitt element. Havet för mig betyder frihet, lugn, spänning, allt enkelt. Vi vill leva här, vi vill att våra barn ska ha en möjlighet att kunna bo kvar här. Vi ska ge oss av på en fantastisk resa. Vattnets resa. Från fjällens högsta toppar, genom hela Sverige och ut till djupen av våra hav. Vi träffar människorna som lever med och av våra vatten. Vi bodde i skogen till jag började skolan. Flytta varje vinter till någon, nära någon bäck eller å. Laxen för oss betyder egentligen allt. Pappa, han räknar väl till sig själv som den 16:e generationen som fiskade i sjön. Så jag blir ju 17:e då. Vi möter varelser du inte ens trodde fanns. Det är rätt förvånansvärt hur lite vi vet om den här mytomspunna fisken som vi har i Sverige. Och du kommer få höra historier som gör dig rent ut sagt förbannad när du ser hur vi behandlar de här varelserna. Jag tror faktiskt att politikerna inte vill erkänna det tokiga de har gjort. Alltså jag tror ingen riktigt kunde se den här bilden framför sig. Den älv som har funnits i tusentals år skulle bara försvinna. Situationen i våra hav, den skulle jag vilja beteckna som fullständigt katastrofal. Men du kommer också få se saker som gör dig riktigt glad och varm om hjärtat.